Håkan här, ute på promenad. Det är nollgradigt, det börjar att falla snö från träden. Jag hoppas att det vänder så att det får vara kvar snö på träden. Det är mycket härligare när det är ljust och vitt. Vi åker ju runt och har gjort det under många år nu och utbildat och föreläst. Och hjälpt människor att må bättre. Utifrån tankar, exempelvis. Vi möter ju väldigt många människor som skulle vilja jobba med att hjälpa människor. De jobbar på ett jobb som man inte trivs med. Allting har blivit mer stressat och pressat eftersom att världen har gått åt det hållet. Jobbet kanske har varit bra förr, men nu är det bara stress och press. Och man börjar lägga egen tid på att studera någon form av healingform eller vad som helst för att hjälpa människor. Och sen vill man jobba med det. Man vill göra det istället för att gå på det här jobbet som man kanske inte trivs med. Och så funderar man på, kan man ta betalt? Ska man ta betalt? Man kanske inte ska betalt när man hjälper människor. Jag tror att det är en nödvändighet. Har man lagt egen tid på att utbilda sig, att lära sig någonting som man kan ge till andra, så ska man naturligtvis ta betalt för det. Får man inte göra det, då måste man ju sitta kvar på den stol man sitter och då kommer man ju inte kunna hjälpa andra i någon större utsträckning. Så absolut, ja, det behövs ta betalt. Ett annat dilemma som man får, som jag också får, det är vad man ska sätta för pris. Vad ska man sätta för pris på saker och ting? Man måste ju definitivt prissätta så att man kan leva på det om det är det man tänker göra. Sen har jag också märkt, och det kanske kan vara så, att om man hjälper människor, det kan vara healing eller man håller en utbildning över tid eller någonting, så kan man ju få en människa att må bättre. Men som regel så har ju det problem man har man ju fått utav ett tankemönster. Så att man behöver ju göra en tankemönsterändring för att behålla det här bra läget som man kanske har fått av någon som har hjälpt en med någon form av energiarbete. Om det då är en låg kostnad på det den här människan har kommit till, så tror jag att risken är stor att man inte gör det här uppdraget som man får. Som man ska göra för att det ska hålla i sig där. Det rasar snö här så att jag får hålla mig undan så jag inte får i huvudet. Så att ett högt pris på någonting, det kan innebära att den som köper en utbildning över tid exempelvis kommer att göra den, för man vill ha valuta för det man har köpt. Om man ger bort en utbildning över nätet exempelvis, då tror jag det är ganska vanligt att man gör inte jobbet. Lite så fungerar jag i alla fall, och jag tror många andra fungerar likadant. Så att ett högre pris på någonting kan innebära att det är bra för den som säljer, men det kan också vara bra för den som köper. För då kanske det blir att man gör jobbet och då fungerar det. Det är då det händer någonting. Ofta så är det här tankemönsterändringen den stora grejen. För att problemen som vi har är ett tankemönster. Och vart går gränsen för hur man prissätter? Den får man ju känna in själv. Men Bob Proctor är ju en person som jag har tagit in väldigt mycket information ifrån. Och jag har en bok också där han skriver så här ungefär, att sälja eller sätta ett pris har ingenting med priset att göra. Det har ingenting med marknadsföring att göra heller. Utan om man ska få sälja så har det med energi och frekvenser att göra. Det är det som bestämmer om man kommer att få sälja eller inte sälja. Och om man sätter ett pris som inte känns bra, den känslan innebär att man håller en frekvens i kroppen
i sinnet som gör att det kommer att bli svårt att sälja. Men om man tränar sin självbild så att man kan sätta ett pris som känns bra, då har man ju ökat förutsättningen enormt för att man ska få sälja. Lite den ingången har Bob Proctor. Sen om det stämmer eller inte, det får du väl fundera på. Jag tror det kan ligga väldigt mycket i det faktiskt. Sen har inte jag alla sanningar runt det här, men lite så här tänker jag när det gäller att ta betalt i alla fall. Och har du funderingar och tankar runt det här så får du gärna kommentera. Och är någon som har bra tankar så är jag alltid beredd att ändra mina sanningar. För att de sanningar jag har nu, det är ju på den information jag har fått fram till idag. Och skulle jag få bättre information så är jag alltid beredd att omvärdera saker till. Fundera du också. Våga ta betalt. För du behövs om vi ska skapa en bättre värld. Tjing!